Orayı. Okay. Upgrade. Hakem oynatı yaratığı yine öyle var da. Ah, eşyalar. Mice Corp. Jag har fyra. Broken, what the fuck? Bro, kill some mice. Bunker for money. Bessolin, how are you? Andreas, fire code. Gelip yönetim ekleyeyim ha. Frozen. Fan, den var för någonting. Fire har resistance. Resistance. Ja. En helare. Dispel. Oops. Jaha, är den här eller? Fan, det här. Remove Carwin. What the fuck? Det står att han skulle göra 9 damage. Jävla fitta. Bleed och still. Vilken kuk. Slicer. Vilken jävla kuk. Ja, det står där uppe vilken ordning de är i. Fan, ser man hur mycket mana man har. Då tar jag hög vid end-knappen. Ja, det. Var det någon deeps eller? Fan är det? Åh, den kör. Broke.
dödar han bara. Fy fan, kung. Fireball, nice. 26 deeps. Ja, man får välja. Okay. Ja, vi kör på fireball alltså. Fan, skull splitter. Ja. Det är ju riktigt deeps. Fuck. Fuck it, smite. En bok. Är det jag som ska välja eller? Ja, vi ska välja. Nej, vänta, vad fan händer? Vad blev det? Jag vet inte. Jag försökte klicka på den, jag vet inte vad som händer. Carnival chooses. Nej. Oh, jävlar. I want. Då kör vi på med sneak-attacken. Min fireball, vad är det? Vi failade! Omega. Vad händer då? Då får väl de slå för oss, antar jag. Vi rippar i majsfältet, fy fan. Fan, vilken jävla. Så är det där för jävla bjässe? Jävla. Svävande hor. Maka. Adrenalin. Deflekta. Var är de gröna siffrorna för något? Ja, det är jävla 22 gröna. DPSen. Jag vet inte. Gass. Fan, tanky du. Tanky. Läsa dem. Kom ut. Bitches. Resistance. Min godspel. Ja, men vad fan. Mana gem. Vänta, vad fan, har den ge mana? Mm. Vet inte vad grejen är. Jaha, var det dags igen? Får ju loppas. Två lejonhuvuden på honom, vad fan är det? Courage. Fan vilken god präst med en jävla yxa. Vänta, vad fan kan man inte heala alla samtidigt? Ja, där uppe ser vi vem som är. Han med 10 HP är han som kör nästa runda. Ja, han brinner upp, nice. Uppfällde. Slice.
gula prickarna under manen. Mm. Vad är de gröna då? Nu är 6 manor plus. Döda han då! Koten vägrar ju dras. Fan. Success. Gula. Rik. Ja, Reginalden. Reginalden. Dips. Jag vet inte nu, det är för fan min präst ju. Ja. Jag förstår, jag har frysdamage på honom, what the fuck. What the fuck. Men för fan henne, jag vill ha frysdamage på honom. Play with fire, you're gonna get burned. Du har icy wand, kan du väl välja där? Nej, är det nej, det är Reginaldo. Ja. Vadå? De får en jävla troll då, I guess. Nej. Game 2. Game 2. Gammel tvål. Obelisk får upp fot. Åh, fan ska man. Jag måste ha någonting på dig, men gå inte. Accept the shell. Men vad? Vatten hit. Vad ska en brorsa käka? Kan du väl ha lite Hello Fresh matlådor eller? Eller? Nej, tack du. Skit i det. Vadå? Var det inte gott eller? Jag har en jävla massa. Har vi köpt massa mat? Men jag har inte meningen, de kom här bara. Vad gör vi här någonstans? De bara dök upp i dörren. Ja, jag så. Välj. Uppgradera ett kort eller ta bort ett kort? Ta bort kort. Jag glömde att jag sköt ju bara upp min prenumeration. Och så glömde jag bort det. Så har det gått typ 2 månader. Mm. Jag skulle avvakta och se om jag ville fortsätta med det. Och då bestämde jag för att jag inte vill. Men så glömde jag avbeställa. Mm. Så fick jag en veckas extra. Jag har ingen lust att ställa mig lagen av skit. Fan, det tar ju en timme och bara... Alla jävla äckliga ingredienser den här skiten. Nej, det är bra recept nu. Oj. Det är inte mycket bra. Det är inte den maten som jag vill ha. Ut bon. Fet jävel. Så soja mig en marinerad kyckling låter rätt djupt. Kilo. Tror det räcker med 29 sköld. Eller inte. Farman är lågt. Heal Optimum. Heal Optimum med vattenkan. Ja. Och vad har vi fet? Feting. Och Fireball. Så nice.
faktiskt. Det var allt jag kunde göra. Heal smite. Var det den som healar? Det är Kuken Mekana som healar. Det är en massa jävla... massa jävla sköldspel. Chill them up. What the fuck? Hade han inte med? Där ser jag oss. Han högg tag i Magnus. Healade med kan och sen snittade med andra näven. Börjar ju mana gem nu. Var det den som ger mana? Ja. 14 deep, så måste vi slå igen. Kul lägga allt ju. Ja, det måste dö när bli, det måste han. Ja, det måste han. Vi ska börja döda oss. Jag vet inte ens vad hälften av grejen är. Healing regn. Fan, han healar dem med. Jag kommer skicka en till mig själv då. Du vet. Jag behöver inte ladda hem dem. Skicka en till mobilen. Markerad. Kommer. Fan, no deeps here. Det är väl ingen nörd. Tre mån. Wet. Legendar. Ja, just det, ta bort ett kort. Vad vill vi inte ha för något? Så hur många kort får man ta bort? Man bara klicka på ett. Ja, man måste byta. Ja, just det, jag måste gå på den andra med.
Så. Klickar man när man är färdig eller? När man exit sen. Fan, ska vi till min? Jag ville gå till Real Bank först. Search. Okay. Rexy? Oh. Han ska ha max HP, all resistance eller? Speed. Och en båge, fan vad nice. Poison då. Tog du min båge? Den är för den här cookie. Deeps. Det är bara skit alltihop. Men byta grejer. Ja, byta ut min två. Vänta nu, det är... Jag hade kunnat välja guld. Kan du fan göra. Men damage, vad är det för damage jag fick då? Plus ett damage, det står inte vad det är för slags damage. På crossbone? Det är range damage. Det står ju ingenting. Det står bager och då är det för marksman damage. Och du har ju magic damage så du får ingenting med hjälp av den. Mycket lur. Ta den till höger. Fan. Gräs. Så. Magnus. Ursäkta. Försöker slakta man. Beast. Jag har han. Days minus 6. Han tog mest damage han rullade nu. Okej. Okay. Och pump. Så den här, jag kan targeta med den. Healar ju dem också. Det regnar. Helt ihop att det står till ett hörn.
Han ser ju så jävla coolt han ser spel. Buffa också. Buffa är kul. Det kommer mang ut. Mang. Ja, var det dags igen? Mang. Dö bara. Här är manen. Vad gör den då? Extra energy charge här. Och dra ett kort nu. Nu är han dead. Dead kort. Prälen. Dör, är det någon bleed på honom? Ja, han har poison på. Om inte healen slår... Jo, han har ju en heal på sig. Han kanske healar innan han dör. Jag är inte säker. Jag vet inte fan. Hon märker ju. Visa upp. Han dör, eller? Han är ett HP, han healar! Fan, nu kommer snittningen. Han glider ner. Mang. Inte okej, asså. Kräk, asså. Men vad? Vägrar du, asså. Vad gör du då? Fan, slösa två fucking mana på att det är där kuken. Det är där kuken. Kommer du? Vi ska ha mange ut. Ska ha mange. Hur fan vad poison. Och nu är det död. Sent. Fan vad mana jag har, holy shit. Fan den är nu för någonting. Frostbolt. Vad är det? Hila mange. Mange mus. Tack. Nu måna till. Grisjäveln eller dur? Men alltså. Satan, hur mycket trekost spelas. Poison. Åh,
handla lite. Köpa stup. Mine. Du måste sälja av sig stupet. Max. Fan så dyrt. En järn damage. Fan, jag inte råd med järn. Fuck. No, bullshit. Köper det kräket. Nu ska man dela på gulet med. Här har vi inte råd med stuff, fy fan. Bang, går dit. Nu ska ni till det gamla trädet. Ja. Menar du? Tryckte inte på samma? Nej, det gjorde vi inte. Ja, vi många behöver. Jag trodde jag tryckte på samma som du gjorde inte. Gjorde du inte. Får du välja? Jag vann. Poggers. Rösta. Skill. Rest. En bok. West. Oh, nice. Vad behöver vi för någonting? Cooling service. Borde köra. Combat stores. Golden shores, tänker man. Vi byter bort staven på den andra avset. Useless. How when you die? Jovi. Just det, så, just det. För det är bara i början man kan gå in i byn och köpa stuff. 19% chans. Många har det här. Vad säger ni? Fan, vilken bäst. Jävla köpt yxa. Många lyckades in. Många fuck oss. Han ser ut att dräpa oss alltså. Nu har jag sputat poison på. Han har ingen chans. Kan jag höra en stringa? Den släcker. Fan, är det slow att göra? Ja. Blöda. Blöda honom lite. Fan. Jävla. Mang. Jävla mang. Jävla mang. Regional. Ja, var det dags igen? Slänga en barriär. Han kommer göra tre attacker nu, vad har han gjort med git? Det är bara useless spell så jag kan inte göra. Hoppas han slaktat en magn. Ser du mycket orm?
Han zoomar ut en jävel. Okej. Mad. God bössa. Gamle godbössan. Nu ska han alltså. Fan gal. Ja, nu kommer det. Skriker på. Slassas. Nu är det vulnerabelt. Defender. Kan du inte bara göra AE på en sån där? Jag har ingen AE. Eller vad är det? Jo, den är AE va? Jo, den. Men alla mina grejer AE eller? Vet du. Det står ju. Jaha, det står hur mycket damage ni gör. Ja. Fem man. Det är mest på honom. Babam. Ja, poison. Ja, vi har ingen poison på oss. Det var bly. Vi löper över slim. Fan, så du håller på. Kan inte döda. Bra. Vad är AOE i huset? Satan vad det brinner. Jag blöder och brinner. I don't even know. Huslin håller på att på. Hur fan det är alltså. Prellboy. Bara damage spells. Regnets återkomst. Den spelar, ja det vet jag. Heala upp dem lite. Ja. Jävla köttbid.
skolsplitter, för fan. Nu kommer en fet. Oj! Oh! 8 HP! Ja, jag dör. Jag har 8 bit på. Error. Evelyn has been crushed. Fan, hon är så bakas. Fan, så snittad. What the fuck? Heal. Yikes. Spånar ut en ny jävel. Han gömmer sig. Nej, nu kommer han igen. Sätt yxan nu. Sätta X. Mm. Jag fuckar upp X. Gör du både kolla inte av morgonen. Jag dör på avsett. Han blöder ju. Han poisonar så skit, han måste ju stryka den. Alltså. Bättre av. Lukta blod. Får du vara nog, alltså. Kommer ni när de biter till? Tyter till. Dips. Jag dör av den jävla. Kan döda men då kan jag inte hyra. Han borde vara död. Det är poison och blod. Stryk står din jävel. Han får slå ändå. Ja. Nej, jag tänkte. Vad? Vad är det dag idag? Måndag. Ja, men det är det ju. Fuck it, brother. Nu lever hon upp nu igen. Tydligt. Fan, dunderlik. Poison charge. Behöver invest alltså. Oh fuck. Det är bara skit här. Vad fan är det för någonting? Jag kan inte se vad det står. Combat start, tänkte jag. Det är väl den i så fall. Den högst upp i vänster. Den har förlorat poison dart.
Vad är det för någonting alltså? Kan man se vad det är? Vad för något? Cool resistance. Det är inte så jättemycket kvar. Du? Kan jag alltså, det är typ halva kanske. Hjälmen eller något? Halva. Jävla hjälm. Den är ju bra. Åh fy fan. Nu ska vi klara det här. Nu är vi riktigt på det helvetet nu alltså. Kan vi inte gå en annan väg? Nej. Nu är det ju lost. Try to... chansen. Ja, chansen är väldigt bra. Måste rösta lite. Åh. Det var closer. Fuck me. Vi behövde 6 eller mer. Du fick 6. Vilket jävla träd! Träd-abusering. Yeah. Ja, det här, jag vet inte, jag tror fan inte vi klarar av det. Alltså. Fullt på träd. Jag har haft någon jävla AOE poison eller någonting. AOE bled. Ja, men det är nice då. AOE, men jag har bara 4 månader. Nej, det har jag inte haft. Frost. Curse of Elements. Är inte den bättre att använda? Först. Och sen Fireball. Mm. För den gör ju så de... Burn. Jag vet fan. Den brinner. Bränner ner trädet. Fan vilken heal. Kan du spela hans heal då? Har vi någon dispel? Dispela hans heal. Om du dispel, använder den på träd ändå. Jag kan inte göra det, jag måste använda den på någon av oss. Okej. Okay. Jag har ingen dispel. Det här för någonting, vad är det för någonting? Jag antar att binding healer är det bästa du kan göra. Heala upp och slut. Slå ner mig, what the fuck? Slå den där. Spöter. Vill du ha någon tanke ihop? Fan, han kommer ju hyla något brutalt den där jävla. Piercing damage. Hold. Han tar ju damage som fan av allt. Jävla thorns. Vad står det där 7 av den där, vad gör den? Piercing damage to the attacker.
Ja. Yikes. Slår vi på honom, då får vi åka damage. Ja, det är inte så jävla gött. Jag vill dispa. Nej, det är också på oss. Jag har ingen enemy dispa, eller? Ja, det är healregnet, ja, det ska vi inte ha. Fuck, jag bara skit ju. Ja. Vad får jag det så? Ska jag healregna eller inte? Inte jag vet inte. Skit i det. Släng på oss. Fan, nu kommer snart fighting. Dispel. Fan, vad gillar du? Regn. Han lär ju framkalla mig skiten om du är död. Det är som en röd. Det är rätt nice. Tre damage, what the fuck. Block dem upp. Känns som det är bättre att använda den på trä. Slår den i mitten, slår ju så. Jävla heals alltså. Fan, det här är två sådana. What the fuck? Fan, nice. Trä. Ingen mana heller. I allt det. Vad tänker du? Med träd. Herregud alltså. Jag tror du kommer den på alla eller? Ja, det är en global då, det är på alla. Remove. Vi brinner ju så det hjälper ju. Remove spur. Jag tror jag damage av trädet, men jag vill inte ta det. Döda den med tankfarm. Den kan jag göra. Mm.
flera han? 3 mana eller? Vad fan är det? Cold resistance. Fällbom. Jag vill hila upp. Nej, fan inte med mana. Ruttna jävla thorn. Om du spelar sin hit, har vi. Tank jävlar. Weak. Ja jävlar. Jag lade ju få fireball på den jäveln i mitten sen tror jag. Tror jag kommer få en fireball. Eller vad fan heter. Bara in med trä. Ja, jag stryker för fan. Suger dick. Fy! Okej. Fan ska man vinna mot det? Jag tror... Det brukar ju vara så att man är så jävla vek i början. Ja. Det här är ju över. Ja, det är ganska över. Jag vet inte, han börjar bli vek nu. Nu vek det lugnt. Du är. Livet av sig själv. Kommer han att knocka nu? Han låter chefen jag gjorde. Quest and see. 70 kort, what the fuck? 66 kort unlocked. Jag fick 70.